Hi, this is Try ASMR. And this is the second part of me reading The Little Prince in Swedish. And this time it is with soft voice instead of whispering. So yeah. Last time I read and have gotten a book in like book form. Last video was in digital form. I read this part. It's a dedication to his friend as a little boy. And then this part where he told about himself when he was a boy, and that people didn't understand what he was painting. He painted a snake that have eaten an elephant, but they all the adults saw was a hat. And here's the elephant in the snake, and he showed it to the adults, and they said, "Oh, stop painting, do something else with your life." So he stopped, and then he was out flying because he was a pilot, and then he crashed in the desert, and he met this little boy who is the princess, or I mean the prince, not princess. And the boy asked him to paint the sheep, and he did it. So yeah, now we are on this part 3, and I read it in Swedish. So if you have the book, or I recommend you buy the book in your language, you can follow in your own language. Så yeah, now I start. Del 3. Del 3 här. Det dröjde länge innan jag kom underfull med varifrån han kom. Lille prinsen som gjorde mig så många frågor tycktes aldrig höra på mina. Av vad han råkade säga i förbigåendet förstod jag så småningom hur det hela hängde ihop. När han till exempel första gången fick syn på mitt flygplan. Jag tänkte inte rita av det är alldeles för invecklat, frågade han. Vad är det för sak? Det är ingen sak. Den flyger, det är en flygmaskin. Det är min flygmaskin. Det är min flygmaskin. Jag kände mig stolt över att kunna tala om för honom att jag flög. Då utbröt han. Vad säger du? Har du fallit ner från himlen? Ja, sa jag blygsamt. Åh, det var lustigt. Och lille prinsen började skratta så hjärtligt att jag blev riktigt färgad. Jag ville att man skulle ta mina bekymmer på allvar. Så fortsatte han. Ja, så du har också kommit från himlen. Vilken stjärna är din? Eller vilken stjärna är du? Jag tyckte mig genast skymta en förklaring till hans hemlighetsfulla uppdykande och frågade ivrigt. Du kommer alltså från en annan planet? Men han svarade inte. Han lyfte sakta på huvudet och tittade på min flygmaskin. Det är så sant. Men den där kan du inte ha kommit så långt bort ifrån. Och han försjönk på nytt i drömmerier en lång stund. Så tog han fram mitt lamm ur fickan och betraktade länge på sin klenod. Du kan tänka dig hur nyfiken blev efter detta halva förtroende om de andra planeterna. Jag försökte naturligtvis få veta lite mer,
Varifrån kommer du, lille man? Var är hemma hos dig någonstans? Vad tänker du fara med ditt lamm? Efter att fundera ett tag svarade han: det fina med lådan som du har givit mig är att lammet kan bo i den om natten. Ja visst. Om du är snäll ska jag ge dig ett rep också, så kan du binda fast lammet om dagen och en pinne. Förslagen tycktes göra lille prinsen upprörd. Binda fast lammet? En sån underlig idé. Men om du binder fast det så springer det. Men om du inte binder fast det så springer du ju bort och går vilse. Min lille vän brast på nytt i skratt. Men vad skulle det springa? And here's a picture of the little prince. And it says little prince on the planet B612. So we will see. Vad som helst, rakt fram. Då så lille prinsen allvarligt. Det skulle inte göra någonting. Hos mig är allting så smått. Och lite sorgset tilltal. Rakt fram kan man inte gå så långt. Okay, so I think I will read the chapters to the end and then we'll look at pictures. So here wasn't more than this picture and this, and it haven't told us that much more than he are living on a really small planet. But I will continue reading. So, part 4. Så kommer det sig att jag fick reda på en viktig sak till. Den planet han kom ifrån var knappast större än ett hus. Det blev jag inte särskilt förvånad över. Jag visste ju att utom de stora planeterna som till exempel jorden, Jupiter, Mars och Venus, vilket man har givit riktiga namn, finns det hundratals andra. Ibland så små att det är svårt att få syn på dem med en stjärnkikare. När en astronom täcker en av dem ger han den ett nummer istället för namn. Han kallar den till exempel asteroid 3251. Jag har all anledning att tro att den planet som lille prinsen kommer ifrån heter B612. Den asteroiden har bara ittagits genom stjärnkikaren en enda gång, år 1909, av en turkisk astronom. Han höll en långt föredrag om sin upptäckt vid en internationell astronomikongress. Men ingen trodde honom, därför att han var så underligt klädd. Sådana är det stora. Asteroiden B612 blir känd och omtalad om inte en skulle nog aldrig ha blivit känd och omtalat om inte en turkisk diktator under hot om dödsstraff hade befallt sitt folk att klä sig som europeer. År 1920 höll astronomen sitt föredrag om igen, klädd i en mycket elegant kostym. Och den här gången lyssnade alla. När jag nu berättar alla de här sakerna om den lilla stjärnan B612 och när jag till och med låter dig få veta numret på den, så är det för det stora skull. Alla stora älskar siffror. När du talar med dem om en ny vän så frågar de aldrig om det är viktigt.
De säger aldrig hurdan klang har hans röst. Vad vill han helst leka? Samlar han fjärilar? De frågar: hur gammal är han? Hur många bröder har han? Hur mycket väger han? Och hur mycket förtjänar hans far? Först efter att få reda på allt det där tror de att de känner honom. Och du säger till det stora: Jag har sett ett vackert hus av skärt tegel med pelargonier i fönstret och duvor på taket. Så kan det inte tänka sig hur huset ser ut. Man måste säga till dem: Jag har sett ett hus som kostar 100 000. Då ropar de: vackert. Om du till exempel säger till dem: Det som bevisar att lille prinsen verkligen funnits är att han var förtjusande, att han skrattade och att han önskade sig ett lamm. Att man vill ha ett lamm bevisar att man verkligen finns till. Ja, då kommer de att rycka på axlarna och behandla dig som en barnunge. Men om du säger: Planeten han kom ifrån hette B612. Då blir de övertygade och så får du vara i fred för deras frågor. Det är ingen idé att bli und på dem. Barn måste ha mycket tålamod med det stora. Men vi som förstår livet, vi struntar naturligtvis blankt i siffror. Jag skulle ha velat börja den här berättelsen som en saga. Jag skulle ha velat säga så här: Det var en gång en liten prins som bodde på en planet som inte var mycket större än han själv och som behövde en god vän. Då hade de verkligen förstått livet på ett mycket klarare. Då hade de som förstår livet fått en mycket klarare bild av honom. Jag vill nämligen inte att man ska läsa min bok slarvigt. Jag blir så berövad då jag berättar mina minnen. Det är redan 6 år sedan min vän for iväg med sitt lamm. Och jag försöker nu beskriva honom här. Så är det för att inte glömma honom. Det är inte roligt att glömma en vän. Det är inte alla som har en vän. Jag skulle bli som en av de stora som har upphört att intressera sig för något annat än siffror. Det var därför jag köpte pennor och en ask färgkritor. Det är inte så lätt att ta itu med teckningar vid min ålder, när man aldrig har försökt sig på att rita något annat än en boaormen utanpå och inuti när man var 6 år gammal. Jag skulle naturligtvis försöka rita av honom så bra som möjligt, men jag är ju inte alls säker på att lyckas. En bild kan bli bra och en annan liknar ingenting alls. Och så tar jag lätt fel på hur stor han var. Ena gången blir lille prinsen alldeles för stor. En annan gång blir han på tok för liten. Jag är inte heller säker på vilken färg hans kostym hade. Så där håller jag på och klottrar på måfå. När det kommer till kritan lär jag nog också ta fel på många viktigare saker. Men du får förlåta mig. Min vän gav aldrig några förklaringar. Han trodde kanske att jag var likadan som han själv. Men jag är inte så lyckligt lottad att jag kan se ett lamm tvärs igenom en låda. Jag är inte så lyckligt lottad att jag kan se ett lamm tvärs genom en låda. Jag liknar kanske det stora lite grann. Jag har nog blivit gammal.
Okay. I stopped there because it's really late at night, and I will read more soon. So this is the Swedish will be pretty short, and sometimes my new camera just stop, so I don't really trust it. But let's look at the pictures. I hope you can see them before the camera turns off. I've talked about this. This is the prince on the little planet that he can go around. And this part is about the Turkish scientist that people just laughed at because he was dressed too funny for the Western people. So a dictator in Turkey told everybody that they have to dress like the people in West. And when they did, people was like, "Oh, that's great." So, yeah. And I really like it because, yeah. Just watch the camera. So I really like this part, and I hope we'll like the other parts of the book, because it's really about growing up and not wanting to be like the grown-ups, because we have to be like the grown-ups, but we can also be like more childish in the grown-ups way. And a couple years ago I started a company that made child's tales to iPhones and iPads. The company is on hiatus right now, but we made 2 apps that I really like myself. And yeah, I started to draw for first time in my life, and this was really fun. So I can see a bit of myself in this one. But I will read more from it soon. Maybe this week, next week, I don't know, but very soon. And I will start at part 5. So, yeah. And tell me if you like the way I read it now, or you want me to whisper again, or how you want it to be. And I will try out things. So, yeah. And if I read it too fast, or I should read slower, and you can tell me. And now it's a lot of sounds from like the book, and I'm sitting in my bed. So fabric is, you can hear fabric from, because I'm going to bed right now. Yeah. And I will try to say the author of this book, because I think it's right. But I can't pronounce it, so this will be wrong. Antoine de Saint-Exupéry. I don't know. But Little Prince. Yeah. I will say goodnight now. See you later. Bye bye. Good night.